Hej allihopa, men nu är Dogge tillbaka med en ny video och i den här videon tänker jag bara sitta och prata lite. Nu kan jag berätta lite jag. Jo, idag har jag köpt virusskydd till datorn för virusskyddet går snart ut. Det är det jag har nu. Håller på att gå ut i datorn. Eller något sånt. Sen har jag en ny kofta som jag kommer visa i en annan video. Jag har på mig någon video för att se. Den passar till alla mina kepsar. En keps passar en baklänges. Vi får se vad jag väljer ha för keps till. Ja, nu är jag helt slut efter den här dagen. Jag blev väldigt trött nu. Och så ska vi fixa nätverket. Jag tog upp mina glasen. Vi äter på pizza och allt. Ja, förlåt för motljuset, men jag ska sitta hemma. Så. Ja, nu blev jag väldigt trött och allt och sånt. Ja. Men det är trött man är ibland. Och nu har jag gått första helveckan för mig på sommarlovet. Så imorgon då för mig är det måndag. Och för er är det fredag imorgon. Så är det. Tack för idag. Då hörs vi i nästa video. Jag tror den är på torsdag för jag om ett tag skulle jag hjälpa mormor med någonting bara. Ja, typ. Yes, vi får se hur det blir. Ja, jag har inte bestämt mig riktigt än när det blir. Ja, men då får jag tacka för ni som har tittat på videon. Gilla, kommentera, prenumerera, se på ringen och dela så missar ni alla nästa video. Ja, vi hörs i nästa video. Hej då.